Tjenare mannen! Det är dag här i verkligheten. Och barnen är borta. Men de är ju hos morföräldrarna. Så jag kan vara högljudd. Jag är ensam och kan vara högljudd. Och nu hörni mina vänner, ska vi börja ett nytt Fallout. Äventyr. Det är ju så att det här är Fallout 3, va? Och jag har spelat det lite förut, men jag har aldrig klarat det faktiskt. Så att det här blir riktigt nytt för mig också. Det här är Let's Playen, eller vad det ska vad man kallar det. Jag gillar musiken i det här spelet också. De har verkligen lyckats, tycker jag. Det var länge sedan de släppte det här ju. Men jag har inte som aldrig. Så att min är det inte funkar lite så bra på min gamla dator. Dog hela tiden och sådär. Man var tvungen att tweaka runt. Nu funkar det bra. Jag har installerat rätt många moddar i det här spelet. Fast mest bara sånt som gör det billigare. Inte så mycket att det förändrar något gameplay så. Om det nu skulle vara så att någon svennebanan där borta någonstans skulle palka på den här videon eller någon av videorna som jag tänker göra för Let's Play Fallout 3 här, då så är det faktiskt så att man kan skriva till mig vilka moddar använder du, och då tänker jag ta reda på det lite mer noggrant, skriva ut det eller något, annars håller jag inte. Så nu kör vi. Nu kör vi! Ett vattenchip. Hej! I don't want to set the world on fire. I just want to start a flame in your heart. Spark in your heart, dear Bob. In my heart, I have but one desire. And that one is you. No other will do. No other will do. I've lost all ambition for worldly acclaim. I just want to be the one you love. Yeah. And with your admission that you feel the same, I'll have reached the goal I'm dreaming of. Jag har liksom inte kommit in i det här spelet någon gång ordentligt. Jag måste släcka ner och typ bara sitta och typ njuta hela dagen lång. Fallout 3. War. War never changes. Since the dawn of humankind, when our ancestors first discovered the killing power of rock and bone, blood has been spilled in the name of everything from God to justice to simple psychotic rage. In the year 2077, after millennia of armed conflict, the destructive nature of man could sustain itself no longer. The world was plunged into an abyss of nuclear fire and radiation. But it was not, as some had predicted,
the end of the world. Instead, the apocalypse was simply the prologue to another bloody chapter of human history. For man had succeeded in destroying the world, but war never changes. In the early days, thousands were spared the horrors of the Holocaust by taking refuge in enormous underground shelters known as vaults. But when they emerged, they had only the hell of the wastes to greet them. All except those in Vault 101. For on that fateful day, when fire rained from the sky, the giant steel door of Vault 101 slid closed and never reopened. It was here you were born. It is here you will die. Because in Vault 101, no one ever enters, and no one ever leaves. Jaha, please select the give order key. Jaha, ja. After clicking K. L. Nej, det här måste jag ju ta bort. Jag har tusen... Nej, det här går inte. Jag har kladdat lite för mycket med modern. För det första så kan man inte ha... Jag gör min gubbe först och sen så ändrar jag lite modder. Let's see. Are you a boy or a girl? Jag tror att det blir en flicka idag du. Jag har installerat rätt mycket armors alltså. A girl. Men de flesta som ser riktigt bäder, de är baby girl. Tjejer. Inte helt oväntat. Oh, kolla Skyrim eller kolla att New Vegas är som daughter. Oh, our beautiful daughter. You've got a bright future. Någonting med den kvinnliga kroppen som nörd tycker är lite mer intressant än den männliga. Jag har ingen aning om varför det är så. Look at you. Förstår absolut inte. Hi there. I'm your daddy, sweetheart. Daddy. You're going to need a name, aren't you? Your mother and I have been talking. What do you think about... Ja. Vad var det jag skulle döpa dem till? Nej, jag har glömt bort. Jag var på 10. Ja, just det. Tord Hyvelsson. Tord Hyvelsson. That's a good name. Nej, det är inte han. Looks like they've finished the gene projection. Let's see what you look like when you're all grown up. Ja, ser jag ut sådär då. Location. Vad kan jag väl göra? Skitbra, vi byter bara hår. Vi har några andra slags hår. Bappidupidipidipi. Fruktansvärda hårstilar på det här spelet alltså. Det där funkar ju hyfsat. Sådär, så får det se ut. Här kollar. Skit i det. Tord Hyvelsson, färdig och glad. Klar som en... You're going to look a lot like your dad. See that, Catherine? Oh, beautiful. Just like her daddy. It's a big world out there, honey, full of all sorts of people. What about you? What kind of person are you going to be? You're just... James? Catherine? James? Catherine?
She's in cardiac arrest. Start compressions. Get the baby out of here. Move, move! 1,000. 2,000. Come on. Hang on, Catherine. Hang on. Okay? You won. We need a doctor, not a dead one. This one's on the house. Fail to meet my expectations, and there will be trouble. Don't look so James and his cheery chatter. Decorations. Your future bright toys are something we can use to, down. Just like home. Come on over here, sweetie. Come on. Walk to daddy. Nej men sluta! Är du dum i huvudet eller? W. Your key has been selected. Nej, det har den då fruktansvärt väldigt mycket inte. There you go. My goodness. Just a year old and already walking like a pro. Your mother would have been so proud. Listen, kiddo. I know you don't like it when daddy leaves you alone. But I need you to take care of yourself for a minute. You just stay here while daddy runs to his office. You'll be okay, honey. I'll be back in a bit. Nej, jag måste ändra det här på en gång. Jag typ får ju någon ågren på det. Så, då sparar vi. Det här går inte. Jag vägrar! Nu bygger vi gubben nästa runda. Hej då!